Mats Vilander mästare här i 1982. Har du följt Caroline Wozniackis sista sista halvåren och vad har varit din reaktion på det? Um, ja, jag har följt det rätt, rätt nära. Jag tycker, alltså, jag tycker hon spelar som hon gjorde innan. De andra kanske har blivit lite bättre. Um, det är väl rätt normalt att efter man har varit nummer ett i världen och så ramlar du ner i rankingen att, du, att man tappar lite självförtroende och sånt kanske. Men, um, Samtidigt så vet jag hennes, tror jag att jag vet, känner till hennes personliga liv och det är, det är också viktigt men det tror jag att det måste ta ett år eller två år efter du har varit nummer ett i världen så att du får börja om och börja jobba på saker som du måste bli bättre på. Jag tror inte att det är någon, jag tror inte att det är någon panik så, men man måste ju bestämma sig att, att någon gång så måste det bli dags att man, att man börjar jobba på saker som man inte är så bra på. Anser alltså, du till att hon har distraktioner utanför banan eller? Distraktioner ska man nog kalla dem. Det är nog bra. Jag tror att man... Tror att man hon, hon blev nummer så snabbt och hon var så ung. Så jag tror att det är viktigt att hon får... Att man får äh, i ordning på resten av livet så att du kan börja jobba på, din, på ditt tennisspel. Jag tror att fram tills dess... Fram tills nu så har hon ju spelat massa tennis och hon har varit etta i världen och vunnit en massa tävlingar. Och, och Ibland förstår man inte riktigt varför det händer. utan Det bara händer och så att jag tror att det, det händer alla. Att du måste ta, det, måste ta något år eller två år och uh, få i ordning... På, eller i ordning att uh, Låta andra saker i livet vara viktiga. Och Sen så inser man, uh, inser man hur viktigt det är med tennis också, att man, att man blir bättre. i tennis och det tror jag, jag tror det kommer. Så jag tror hon, hon är så ung. Så hade hon varit 26 år gammal så kanske det blir lite panik. Men, men, uh, så ung som hon är, så har hon upplevt så mycket på tennisbanan. Hon måste uppleva resten på utsidan, tror jag, och sen komma tillbaks till tennisen. Du upplevde ju själv en stor succé som mycket ung. Var det så du gjorde, att du så liksom äh, var ute och upplevde livet innan du själv vände tillbaka till stor succé i 88 89 Helt klart! Helt klart! Jag lyckades att i att vinna en massa Grand Slam-turneringar, men äh, jag var inte... Jag blev ju bara bättre i tennis efter... När jag var 23-24 år gammal då blev jag plötsligt bättre i tennis. Innan dess så var det mer att det gick på och på och så lyckades jag vinna där och så vann man inget och så vann man en tävling till och, och man vet inte riktigt varför man vann. Sen började jag jobba hårt och då, då inser jag, insåg jag varför jag började vinna igen.